Ja, jag sitter här och väntar på min kollega Soraya. Hon är på ingång, ser jag här i kulisserna. Det vi ska göra... Ja, välkommen hit. Usch, vad hemskt. Vi ska prata om en ny föreställning nu på Dramaten. Du får ta vid här. Förlåt mig, kära ni. Det var kaffet som kallade. Välkomna! Tack. Jag har inte kommit så långt, men välkomna precis. Hit. Ja, tack. Melinda Kinnaman och Kajsa Ernst. Jag nämnde det lite som hastigast. En ny pjäs på Dramaten som ni håller på att förbereda nu. Berätta, vad handlar det om? Det handlar om en kvinnas liv från att hon är ungefär ett år, och då handlar det självklart mer om hennes föräldrar, fram till hennes dödsbädd. Mm. Och vi är 8 skådespelerskor som spelar henne i olika åldrar i hennes liv. Så man gör 11 nedslag. Oj. Genom hennes liv. Mm. Men hur är det? Och vad så många har spelat samma karaktär under så lång tid? Det är jättespännande. Jag har aldrig gjort det innan. Det är väldigt udda. Mm. Jag vet inte om du har varit med om det innan. Nej, jag har spelat som ung liksom. Ja. Sen tar någon sådär. Ja. Men inte på det här sättet, nej. Det är jättespännande. Och just att det är... Jag spelar henne när hon är ungefär 60-årsåldern. Mm. Och ja, man får följa henne i olika nedslag. Både stora dramatiska händelser, men också väldigt vardagliga och... Vem är hon, om ni skulle beskriva? Det som är spännande är ju att... jag kan säga så här, att det är ganska mycket upp till en själv att bestämma det. Jag tycker det är skönt att den är så pass... ofta gör vi så att vi begränsar en människa och säger hon är så och så och det beror på det och det. Mm. Men i den här pjäsen finns det möjlighet för... Hon är motsägelsefull. Mm. Hon förändras genom sitt liv, beroende på vilka människor hon är med, vilka situationer. Så att, jag vill inte begränsa henne för mycket och förklara hur hon är. Den är skriven av Tracy Letts, som många känner från Homeland kanske. Mm. Som Senator Lockhart. Här ser vi honom på bild. Mm. Har ni varit i kontakt med honom? Nej, men han kommer på premiären. Ja. Det är spännande. Mm. Med sin fru som också är en fantastisk skådespelerska. Mm. Och vad vill han säga, eller vad vill man säga med den här pjäsen? Ja, så han skrev ju den här, han fick inspiration när hans mamma gick bort. Mm. Det handlar inte om hans mamma, det är en kvinna och hon hade kunnat heta vad som helst. Men hon heter nu Mary Page. Mm. Och att publiken ska kunna någonstans känna igen sig och ställa sig frågan också. Vem är jag och vem har jag varit och vem vill jag bli? Mm. Och ställa sig frågan också om vilka 11 ögonblick skulle jag välja om jag ville beskriva mitt liv? Och skulle det bli samma liv jag beskriver beroende på vem jag möter och i vilket sammanhang? Mm. Och vad har du startat för processer i er då? Det här, man börjar blicka tillbaka på sitt liv. Det är olika. Mina 2 scener har med att vara mamma att göra. Mm. Jag spelar bara med mina barn. Mm. Och för mig kändes det jätteaktuellt. För att jag har just varit mammaledig i nästan 1,5 år. Så det var faktiskt ganska skönt att komma tillbaka och bara syssla med det på något sätt. En roll du liksom kände dig hemma i då? Ja, ja, och det är mycket just för Mary Page. Det, de scenerna vi får se är kanske inte de scenerna där hon är den bästa mamman. Mm. Och det finns mycket skuld och det finns... ja. Mm. Känner du det? Att det finns mycket skuld i mamma? Skapet. Gud, ja. Skulle jag välja scener så är det så här. Jag kan välja, jag är en väldigt närvarande mamma. Jag tycker det är kul med mina ungar. Men herregud vad jag är en dålig mamma ibland. Alltså, vem är inte det, tänkte jag säga. Jag har kommit så långt i mitt mammaskap. Jag är inte mamma, så jag kan inte riktigt. Precis, men det är nog en känsla man känner igen. Men det finns någonting så här, liksom också... Lite. Det är inte så att man knyter ihop säcken och att det blir ett lyckligt slut. Men det finns någonting, skulle jag säga så här, det finns en acceptans mot slutet av hennes liv. Mm. Och det är inte så att hon absolut inte, hon säger att det finns saker hon ångrar. Men hon kan i alla fall säga det. Aha. Hon kan se på sitt liv med liksom ärliga ögon. Mm. Hur skulle ni beskriva hennes resa då? Hennes liv?
Du, hon är ju som gladast i din ålder. Ja. Mm. När spelar du henne? Vid 60-årsåldern, vid två olika tillfällen i hennes 60-års liv. Och hon har ju då, ja, hon har ju kommit till freds väldigt mycket. Och det handlar väl också om att kunna förlåta sig själv. Och jag tror att någonstans så gör hon det där. Mm. Att kunna se att ja, jag gjorde så då, men där är så mycket mer kvar. Mm. Och att inte gå bära på det som har varit allt för mycket. Det är lätt att säga, men vi får se henne. Man förstår det när man ser alla de här olika nedslagen, upplever jag. Ja, sen är det ju väldigt speciellt för att den berättas inte kronologiskt. Utan det börjar med scenen när jag berättar för barnen att deras föräldrar ska skiljas. Mm. Och sen hoppar vi tillbaka till när hon är college-student och håller på att fundera på vad hon vill med livet. Hon vill inte gifta sig. Och hon vill, livet är mycket större än så. Jag vill ut och resa. Och sen nästa tredje scen är till dig. Ja, precis. Sitter i soffan och tittar på TV. Mm, precis, med den mannen då som jag är gift med just då. Wow. Det där lockar ju verkligen till att man vill liksom följa hennes resa. Ja, man sitter med facit där och vet allt det här. Man vet vad som blev av det här, alla de här tankarna man hade, kan tänka mig. Ja, precis. Och det är också det är som regissören säger, att om vi återger vårt liv så är det ju inte att vi börjar i kronologisk ordning och sen berättar, utan vi har någon bild, något minne och så berättar vi det. Och det minnet ger ett annat minne. Mm. Som kanske 20 år senare. Mm. Och sen är det väldigt härligt för att det är så här inför varje scen. Min första scen är 1986 och sen 1990 så är det så här låtar från den tiden. Mm. Så det börjar med liksom Whitney Houstons Greatest Love of All. Oh. Och sen är Alanis Morissette, Sinead O'Connor, Beyoncé. Ja, roligt. Det här ser vi verkligen fram emot. När är det premiären? Snart premiär. 6 december. Ja, bra. Och ni laddade, det märker man. Ja. Ja, vad roligt. Tack till båda två. Stort lycka till nu. Det var premiären. Ja, trevlig helg.